Oj. Ja, hej. Precis som Charlotte som pratade innan så jobbar jag ju på en högstadieskola. Och jag tänkte berätta lite grann om min klass och min resa in space. Vi har nämligen jobbat med en blogg. Och precis som Charlotte så inleddes ju den resan med att vi fick vara med på en kurs med det som kallas för webbstjärnan. Och jag har sett på tweeten här att det har ju nämnts ganska mycket om just webbstjärnan, så det kan jag rekommendera. Men i alla fall, tillsammans med vår bibliotekarie Astrid faktiskt, så gick vi på den här kursen och blev jätteinspirerade och tänkte att nu ska vi köra igång och visa upp elevernas arbeten, kan man väl säga. Det var väl den tanken, för att någonstans så har man väl alltid arbetat i ett klassrum och inte riktigt kanske låtit eleverna få någon annan läsare än just läraren. Så då tycker man ju att det är lite spännande då om man kan få lite andra läsare helt enkelt, förutom då jag, att få dels klassen men även då helt enkelt hela världen som kan läsa deras alster. Så att ingången då för min del var väl helt enkelt traditionellt som man gör i en åttonde klass 2011, att vi ska jobba med noveller, tänkte jag då. Och därför kom Astrid tillsammans, det var hon som kom på namnet Novelisa, så det var ganska passande som jag hette Lisa då. Så att ingången var helt enkelt att vi skulle jobba med noveller och att slänga ut sig själv så här på nätet var ju inte heller helt enkelt. Eleverna tyckte väl att det var, jag vill inte att mitt namn ska stå här, liksom, okej. Så att i hela arbetet då så blev det helt enkelt så att jag fick liksom in med en liten lösning här då. Att, om inte ni vill gå in med era namn så kanske ni kan tänka er att ni låtsas vara någon annan helt enkelt. Så att de gick in med en helt ny ingång helt enkelt, att de fick föreställa sig själv att de var en författare. Och i och med det då så, om ni ser här på bloggen så ser ni en massa roliga namn här då. Det här är ju då elevernas alias helt enkelt. De tog sig ett författaralias. Och i och med det då så fick de ju också hitta på en liten bakgrund till vem de var. Så då kom vi in på biografier. Och då fick de då skriva en självbiografi eller en biografi helt enkelt. Och sen så har jag då på den här bloggen då skapat, alla har liksom en egen sida på bloggen. Annars är det vanligt att man kanske har en egen blogg. Men alla finns på den här bloggen. I och med att de fick skapa sig ett författaralias så tyckte de att det var lite roligare att visa upp sig helt enkelt. Det var det första. Och sen efter det då så pratade vi mycket om noveller. Vi läste många noveller och sen så var det ju tänkt att de också skulle skriva en egen novell. Och den skulle de också lägga upp här på bloggen. Och i uppgiften så låg det också att de skulle ge respons på varandras texter. Och det är ju jättemodernt idag att man ska göra det. Det är ju tvunget, så att då fick de då helt enkelt också då, och jag är så dålig på hur skrollar man. Så fick de ju då också ge respons på varandras noveller då, och det var väl där någonstans som man upptäckte styrkan i att faktiskt någon annan kan säga vad man skriver. För vi pratar ju också om hur man analyserar helt enkelt, och plötsligt så börjar de analysera lite på ett annat sätt kanske än de gör i klassrummet när man ska tvinga dem att säga någonting. Så det var roligt, de pratade i termer som man kanske inte direkt tänker sig en åttonde klass göra. De pratade om vändpunkter och de pratade om spänningskurvor. Det var liksom bara, shit, jättespännande. Det är klart att allting har ju varit under hot, kan man ju säga. Det är klart att de har varit tvingade att ge respons. Men vissa har ju varit, precis som Charlotte sa, så har ju vissa varit väldigt, eller tyckte det var jätteroligt, och andra har väl tyckt att man klarar sig precis undan med att skriva något lite enkelt. Men vissa har ju verkligen blommat ut här nu i hur de har gett respons på varandras texter och även då befintliga texter i form av romanförfattares böcker. Så att det här var ju då ett sätt som de har jobbat på. Sen precis som
föregående talare som pratade om att de hade när gymnasieklassen där, så gjorde mina elever också då att vi jobbade till exempel med klassiker. Och det är också så här typiskt man gör på högstadiet, man jobbar med klassiker. Och samma sak där då, så var det också jättespännande. Då fick de då jobba i grupp om 5 personer, ibland 2 kanske, det beror på vilken bok de valde. Och sen så skulle de då diskutera boken i den här gruppen. Och det var också jättehärligt att se liksom hur... Alltså istället, som sagt, lektionstiden är ju värdefull ibland. Alla får komma till tals. Och så lägger de upp då sina resultat här då. De har diskuterat en världsomsegling under havet här och... hittar lite svåra ord, de pratar lite grann om hur det kommer att gå. Alltså strukturerat, de berättar vad vem som gör vad. Det är väldigt gulligt i alla fall. Men sen precis som Charlotte sa, så det är klart att de är lite trötta också på det här. De tycker att, och jag är lite trött också för att jag jobbar dygnet om liksom, det man ska läsa. Och kommentera, det är feedback hela tiden. Såklart, jag kan ju inte låta dem sitta och skriva en massa saker och bara vara helt tyst. Jag måste ju hela tiden vara med här. Och men det är roligt, det är kul också. Vårt senaste här när vi jobbar med ondskan, och det är väl också en sån här klassiker. De tycker det är något sådär roligt, men de gör det och jag lär mig och de lär sig och vi lär. Och de är ju, det är en levande blogg det här, så den är inte död, utan att den liksom, det händer alltid någonting och ibland så får man lite inlägg från någon sådär i efterhand, så spännande. Ja, tack! Och där avslutade du lite snabbt så där. Nej, men de är mjuka. Då ska vi se vem som ska tala härnäst. Det blir Maria. Var har vi Maria? Där. Bra. Medan Maria kommer ner, har ni några frågor här till Lisa? Hur är datortätheten på din skola? Jag måste upprepa. 1:1. Där uppe. Vad använder du för verktyg? Är det WordPress, undrar du, och om de själva kan logga in och sådär? Ja, det är WordPress och jag har gett vissa elever administratörs status. Sen så får de redigerade, vilket innebär att de kan lägga in texter. Men de kan inte, alltså på sin egen sida så att säga, men de kan inte ta bort. Så att vissa har fått förtroendet, andra inte. Någon mer? Hur gör du med föräldrars tillstånd? Krävs det för foton och sådär? Jag har inte råkat ut för det än, men alltså jag kom ju undan eftersom att de har ett alias. Sen har jag lite foton där, men det är ingen som vet. Det är ingen som vet vem som är vem egentligen på den sidan. Men det är klart att de vet ju. Men du skriver inte ut namn och sådär, det är det du säger? Nej, jag skriver inte ut namn, jag skriver inte ut betyg heller. Jag ger alltså konstruktiva kommentarer i den mån jag hinner. Men jag skriver ju inte betyg, alltså jag sitter ju inte där och bedömer. Så att nej. Det har kommit en elak kommentar från någon. Men annars är de väldigt, väldigt snälla. Och vi har typ 500 besökare ungefär varje dag. Så att... Så är det 500? Det är bra. Mer frågor? Fler frågor? Nej? Bra. Tack så mycket.